Hallå! Det här är Aktiv Radio Gamer och vi ska idag göra en unboxing på någonting som heter GG Box. Det här är då en månatlig box man får hemskickat via prenumeration. För e-sport va? För e-sport ja, som inriktar sig på e-sport. Det finns ju olika boxar som har med smink och skor och allt annat. Mm. Även andra. Men det har vi redan. Det har vi redan. Mm. Vi har sminkat oss vad vi ska. Vi ska öppna den här och det här kommer bli fantastiskt roligt. För att jag, det enda jag vet är att det ska vara e-sportsrelaterat. Mer än så vet jag inte. Nej. Det ska bli riktigt, riktigt spännande. Vi hugger in. Jag tycker vi hugger in. Vi väntar inte på, jag är riktigt spänd. Så vi bara kör loss här nu. Har vi saxen i högsta hugg? Saxen i högsta hugg. Så. Jag tror det ska räcka. Första lag där. All right. Ska vi se vad vi har? No. Det är orange redan. Mm. GG moment. Good luck, have fun. All right. Hallå, Aktiv Radio Gamer. Hej Power Gamer, står där, men det är Aktiv Radio Gamer. Hoppas ni gillar GG Box number one. Number one. Det här är alltså första lådan. Vi gillar er. Tack för att ni stödjer svensk e-sport. Viktor och Anton. Och så ett litet hjärta. Litet hjärta. Ja. Oh, tack Viktor och Anton. Vi kör, vi hugger in. Nu ska vi se. All right, rikta den inåt där vi. Nu ska vi se. Jag ställer mig lite på sniskedunken här. Oh, jäklar. Oj. Okej. Först och främst så har den en liten lapp där det står GG Box 001. Ta en bild, dela och njut. GG Moment. Exklusiva GG Box items. Månadens viktiga matcher och event har man här som är lite grann. Jag kan visa den där också. Enkelt och bra, så är lätt att hålla koll på så man inte missar dem. Perfekt. Enkelt bara, jag lägger under saxen när vi är färdiga med den. Vad har vi här? Här har vi en beef bar, cayennepeppar, protein, honey and almond. Lite snacks helt enkelt. Precis det man behöver. Det känns gottigt. Det känns gottigt, du får ta upp smaga. Jag har snusen inne. Ja just det. Gör inte. Den lägger vi här. Sen har vi någonting, bjärre chips, gräddfil och lök. Jag menar gräddfil blir aldrig fel och lök är ju aldrig fel. Det är chips. Spröda chips av skånsk potatis. Så har vi svensk pressad rapsolja. Det behöver ni inte veta mer om. Här är chips och här är beef jerky, höll jag på sig, med lite biff. Tar du nästa, Remy? Caramel and cashew från Beer Bells. Alltså det är så mycket, mycket nyttigt man behöver alltså. För att hålla sig vid liv. Hålla sig i form. När man sitter vid Dota eller Hots. GG Box lyckokaka. Åh! Oh, den öppnar vi. Den öppnar vi. Vi får se om vi har någon lycka. Det vi säger. Här i livet. Så tar jag upp nästa och det är en Nocco. No Carbs Company Focus Cola. Det är Nips egna antar jag. För det är Nip. Ninnes in pyjamas symbolen här. Ser ni? De håller vi på kanske. Då ska här vara något med Dylan. Det är den här då. Oj du! Det är det också. Håll den här med där. Så. Öppna kagan. Öppna kagan. Nu ska vi se, vad har vi för... GL HF i ditt nästa game. Du kommer behöva det. Ja, den är bra. Den är bra. Jag antar mig lite. Sen har vi Estrella nötmix. Det är både chips och nötmix. Snyggt. Sen har vi en låda till här i. Eller nej? Vad är det någonting till där också? Har liden. Nu ska vi se vad detta är. GG-box. Den sätter man på datorn naturligtvis. En tangentbord. Åh, de här är fantastiska. Den behöver jag. Ja. Har två. Det är tre. För er som inte vet så är det som att här är självhäftande tejp som du drar av, sätter och sen så tar du in din mussladd här emellan. Så slipper du det här med att du drar ner kaffekokaren och... Du sitter mitt i en viktig flick och helt plötsligt bara fastnar musladden, smack, och sen så är det kört. Massa andra klistermärken då. Här har vi Rush B. Ja, det är snyggt. Här har vi... Jag kan ta de här, ska jag titta på den. Det är ju Reaper från... Overwatch. Vi har även de här, känner inte igen. De känner inte igen. Det har inte jag heller. Nej, då har vi dem i alla fall. Det kan vara, de har sagt något Dota och sånt, jag vet inte. Och så har vi WASD. Ja, den glömde vi visa. Ja. WASD. Lite schyssta stamps här, tycker jag. Ja, nice. Så
Då är lådan till. Lådan har också, ja. Ta bort denna stora lådan. Ta ut den här lilla. Ska vi se vad har vi i denna? Kommer saxen här igen. Att den känns färdig. Jo. Nej. Oj. Det viktigaste av allt. Kaffemuggen. Rush B. Är det en CS-inspirerad då eller? Nej, CS där. GG Box Exclusive. Ja, jag måste säga, det här var ju riktigt schysst. Så idag dricker denna, så här lite Nocco i denna och smaga in en liten sån proteinbar där då. En liten beefbar. Ja, du ser. Här är en almond. Vi kommer naturligtvis smaka de här grejerna i kvällens program som vi kör. Mm. Naturligtvis. Mycket bra. Det jag ska är... bara ta med här så de kan se lite närmare. Ja, 249 kronor för hela det här paketet. Det är ju helt fantastiskt. Kolla så att det... Du ska kolla så det ser bra ut också. Ja, ja men du ser här ju. För 249 kronor får man allt det här. En helt fantastisk låda med fullsmockad av e-sports. Relaterade grejer. Vad man behöver helt enkelt. Mm. För att klara av sina games. Eller hur? Man sitter ju i alla fall minst 7-8 stycken i rad. Och så smäller vi upp den här så kommer vi... Och så kommer dessa granna anläten också. Så. Det här har varit Aktiv Radio Gamer. Vi tackar så mycket för... vi tackar GGBox för att du skickade ut den här. Helt fantastiskt. Alex och Victor var det? Nej, det var Anton och Victor. Anton och Victor. De tackar vi i alla fall. Tusen tack för att ni hjälper oss. Och vi stödjer naturligtvis e-sporten. Helt klart. Bra, tusen tack. Prenumerera, vi finns länk här nedan som ni kan gå in och prenumerera redan idag. Jag kan peka här, vänta. Ja, det blir lite snurra där. Där ska man. Där. Ja. www.ggbox.se går ni in på och sen så bara trycker ni på prenumerationen där. Mm. För er, det kommer lite sån här nu. För er som tittar på hela videon så skriver man GG Power 17. Då får man fanta med 30 kronor rabatt också. What? Ändå. Sant. Ändå. Så då kan det vara värt att titta igenom hela videon också för dig. Mm. Vi ska titta in. Där är vi. Vi hörs i nästa program. Det gör vi. Over and out. Hej.